allihopa nu, frågan vi ställer oss, kan mitt nya team hjälpa mig att nå level 44? Detta vill ni inte missa, lämna en like, gå jättegärna in och prenumerera, tryck på klockan. Följ mig på TikTok och Instagram, heter jag Johans Pokémon Go. På min Instagram försöker jag släppa de liksom senaste nyheterna så att ni liksom får så mycket information om Pokémon Go. På min TikTok kan jag försöka släppa lite mer så här coola evolves, coola power-ups, coola byten och även lite info därmed. Så in och följ mig om ni har den möjligheten. Välkomna till ett nytt avsnitt på Johans Pokémon Go! Allihopa, fyra nya Pokémon har vi. Vilka ska vi börja med? Jag ser alltid väl gå in med Altaria först, så det gör vi. Känns Stunfisk, Marowak och Galvantula. Vad ska vi köra? Vi går in med Marowak efter och sen kör vi faktiskt, ja men vi kör Stunfisk. Så vi börjar med det här teamet. Första teamet nu, det är ju Great League. Så vi går in och kör och vi är i rank 2. Kanske vi kan bli rank 3 då. Det skulle alltid vara något. Jag är så himla imponerad. Läs ju kommentarerna på så här PvP-avsnitt jag släpper. Och ni kommenterar, alltså era rankar. Ni kör mycket och ni är höga rankar. Det är så kul att se att ni gillar det här. Ni gillar verkligen de här avsnitten med. Så det är hur nice som helst. Men nu måste vi fokusera. Nu måste vi fokusera, slutpratat. Den har väl isattacker. Det här är inget bra. Okej, vi går in med Sky Attack. Det känns som en helt okej match det här. Mot Jinxen. Frågan om den kan ha Ice Punch. Om den har den attacken. Fick vi Great eller var det excellent? Det såg ut som det bara var Great. Kevin tog ner Jinxen. Mycket bra för oss. En gräs-Pokémon. Flygattacker är supereffektiva. Och vi har ju Peck. Och så har vi ju Sky Attack. Peck är ju snabba attacken här. Och där byter den okej. Okay. Det skulle jag kanske också bytt. Men för att spara energi. Men ja, nu gjorde vi det här. Nu ska vi se. Där får vi excellent tydligt. Nu kommer vi antagligen få en sköld. Hur mycket energi har jag? Jag har typ ingen energi alls. Och jag gör... vad tur, okej, det här var riktigt bra för oss. Den gör en attack, så då ska vi inte skölda min, alltså mina tarja kommer ju ändå svimma, vilket den gör, så det är ändå bra. Och vad ska vi välja nu? Okej, jag kör Stunfisk. Mycket bra, vi är supereffektiva. Men vilken snabb attack hade min Stunfisk? Det är en bra fråga. Okej, vi får en attack. Vi vill nog, ja, vi vill skydda oss. Avalanche är alltså riktigt bra isattack generellt. Vi laddar upp lite mer här nu och där lägger vi. Kom igen, kommer vi fortfarande. Muddy Water, den är likadan som alla andra vattenattacker. Faktiskt, nej, så missar jag en liten bit. Ja, vi får excellent ändå. Första gången jag använder mig av Muddy Water. Okej, då byter den. Vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra nu? Tangela. Vi lägger den till Muddy Water här bara för att se om vi kan få. Den har väl en sköld kvar, eller hur, om vi... har räknat rätt. Ska vi se vad som händer. Något för effektiv. Så är det. Och nu. Vi låter den här gå nu. Grejen är att. Nu skulle vi gärna vilja ha. På min Alolan Marowak. Skulle vi vilja ha en. Skulle vi vilja ha en eldattack. Men det har vi ju inte nu. Inte vad jag kommer ihåg. Men förhoppningsvis. Kom igen. Förhoppningsvis. Yes. Och det är liksom ett helt nytt team för mig som sagt. Så det är ju... ska vi dra en? Den hinner få in en attack. Jag trodde vi skulle få in vår attack. Nu sköldar vi. Kom igen. Avalanche, yes. Det ska vi ju klara av eftersom vi är blockade. Och där kommer våran. Troligtvis behövde vi inte göra den här. Men vi gör den ändå. Där ja. Riktigt bra. Teamet är ju, alltså jag känner att man skulle vilja ha en eldattack med Marowak för att kunna, där har vi sex stycken vinster i Great League och 16 stycken vinster i Go Battle League då, liksom overall liksom. Okej, vi kör en next battle, vi fortsätter med Great League, vi går in här, vi ska ha våra team. Jag har bara sökt på J här, det är enkelt, får vi upp dem. Okej, vad ska vi göra nu? Okej, vi går in med Galvantula. Det är namnet, Altaria. Vill jag ge Altaria en ny chans? Vi kör Marowak. Jag gillar Stunfisk. Nej, men vi kör så här. Och, nej, men vi går in och så får vi se hur matchen blir helt enkelt. Okej, hitta en motståndare. För jag skulle vilja ha en eldattack med mina Alolan och Marowak. Och jag känner med Galvantula då skulle vi vilja ha en elattack. Som jag pratade om i förra avsnittet när jag då fixade det här teamet.
Okej. Vad ska vi göra här? Det känns ändå riktigt, riktigt bra. Så vi går in på dräkten och visar styrka. Visar att vi laddar upp snabbt här. Riktigt, riktigt snabbt går det. Oh, excellent. Cross poison. Not very effective. Vi fortsätter ändå. Ja, men vi är okej. Okay. Vi låter den gå. Earth power, vi låter den gå. Det var ju jättebra. Hur ska jag göra nu? Okej, okej, okej. Oj, oj, oj. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Vi vill in i vattentack. Nej! Okej, nu, jag känner att vi måste skölda. Vi måste skölda. Alltså jag önskar att jag var bättre på... Okej, där fick vi in Muddy Water. Alltså jag var bättre på PvP-matcher och allting. Kunna liksom supereffektiva attacker, allting utan till, liksom alla typer. Oh, okej, det blir så personen. Abama Snow. Vi är supereffektiva. Åh, det här är inget bra. Jag känner att jag inte vill skölda. Outrage, aj, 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 aj. Okej, okay. Outrage är ändå väldigt, väldigt bra attack. Så. Earthquake, earthquake. Nu ska vi se om vi kan... Ingen sköld, ingen sköld, ingen sköld. Ja! Det där var väldigt, väldigt viktigt. Väldigt, väldigt viktigt. Båda, vi, alltså, båda har en sköld kvar. Och vad händer nu då? Vad händer nu då? Vad gör du? Vad gör du? Flygon, flygon, flygon. Vi måste gå in här för jag vågar inte riskera att flygon hinner få en till earth power. Så antingen får vi sköld nu eller inte. Vi får inte sköld. Jag tror det ändå är bäst för oss. Okej, okej, det här kommer bli, det här kommer bli riktigt svårt. Vi är något väldigt effektiva. Vi har ju Bone Club, där var den en attack. Ska vi ta skölden, ska vi inte ta skölden? Jo, vi lägger skölden, vi lägger skölden. Overheat, det var helt rätt att göra det. Men det här är... Nu kommer vi få en sköld. Antar jag i alla fall, alltså. Det här är... Okej, vad händer? Det känns som lite lag. Vi skadar ju mer. Och nu är frågan. Om vi kan överleva overheat. Det här är helt otroligt. Nej, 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 nej. Ja! Vi överlever overheat. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Yes! Det är det som ändå gör det roligare när man inte har stenkoll. Att det blir så himla spännande. Alltså, så det inte är sant. Ja, alltså. Det är helt så här. Riktigt, riktigt nice. Vi går in på direkt och vi kör bara nästa battle. Great League. Och nu ska vi se er. Vi kör ju samma team. Och sen får ni jättegärna skriva i kommentaren tips om olika lag och liksom Pokémon och så här. Och så kan ni skriva i kommentaren om de här då Pokémonen, vilka liksom attacker ni föredrar och allt det här. Okej, nu går vi, börjar vi med Marowak. Vi börjar med Alolan Marowak. Och sen Stunfisk har jag kört nu. Vi kör Altaria och sen Galvantula kör vi. Okej. Vi prövar det här teamet. Vad möter vi för spelare nu? Okej, rank 3. Brukar inte spela så mycket roll just i de första rankerna, alltså. Okej, yes, Marowak, yes. Oh, Obstagoon, den är riktigt, riktigt bra. Vi är supereffektiva, vilket är riktigt, riktigt bra. Okej, då byter den. Vi är också supereffektiva här. Den är supereffektiv mot oss. Den här har, den som jag möter nu har riktigt, riktigt bra defense, HP, bra liv. Excellent, fick en liten lag, det såg ut som när vi får en block, så kan det vara. Bastiodon, ja. Supereffektiv, jag känner att vi fortsätter. Okej. Okay. Bastiodon kanske har en earthquake, alltså att spelaren har earthquake på Bastiodon. Okej, okay, det här är riktigt, riktigt bra. Det har gått bra med Marowak. Ska vi offra en? Alltså, vad har du laddat upp? Jag vill kolla här nu. Flamethrower. Just det, kan jag ha flamethrower. Oh, det här är inte bra. Det här är inte bra. Vi ska se. Nej. Jo. Nej, båda svimmade samtidigt. Åh.
Men jag tänkte att sådana här flamethrower att den skulle typ laddat upp till flera attacker. Jag vet inte vilken jag ska ta in! Det är supereffektiva. Det har Fury Cut riktigt bra, då byter den. Åh, oh, Meganium. Vi laddar upp. Och nu skulle vi ha alltså Alola Marowak här med eldattacker. Men vi är supereffektiva här och vi har ju också Altaria som har flygattacker som också är supereffektiva. Så det här känns ju väldigt betryggande. Och vi får excellent. Där får vi en block, det är ju helt förståeligt. Nej, men vi sparar skölden. Vi ser vad vi får för Frenzy Plan kommer ge en bra skada. Även om den inte är supereffektiv som ni ser. Och vi ser om vi kan hinna få in en. Ja! Det hinner vi få. Riktigt, riktigt bra. Då får vi great. Och där får vi excellent. Och där får vi en svimning. Riktigt, riktigt bra. Och där går jag min ner. Yes, förväntat. Altaria. Och som sagt, nu är frågan vad vi gör här. Vad har den här för attack? Ska vi skölda? Ska vi inte skölda? Jag känner att vi inte sköldar. Det här är Night Slash. Skadar inte mycket alls. Men vi skadar ju inte mycket alls. Oh, frågan om det är Night Slash igen. Vi känner okej, okay, vi tar ingen sköld. Det gör vi nästa gång känner jag. Den får en attack. Det är helt, det här kommer bli jättejämnt. Vilket är väldigt, väldigt roligt. Får vi den? Yes, där får vi Sky Attack. Sky Attack är en riktigt, riktigt bra flygattack. Kanske skulle vänta till Dazzling Gleam, men jag vågade inte. Och där har vi faktan att det var perfekt med Sky Attack. Alltså, riktigt. Jag tycker alla matcher var väldigt roliga, så det alltså det är man pulsen ökar. Jag vet inte om det gör det för er, alltså, men det är väl kanske något sätt när man spelar också, alltså, spelar in och spelar. Det är riktigt, riktigt nice. Och där har vi vunnit 5 av 5 matcher. Vi collectar Rare Candy. Och vad får vi för Pokémon här då? Det är från 3 Rare Candy, en Poliwhirl Candy XL eller? Ja, 2 Candy XL, så är det ju. Riktigt, riktigt bra. Ivet. 11, 10, 15. Inte det bästa. Men så är det. Och då ska vi se här vad som händer. Vi har redan collectat en Pokémon. What? Okej, okay, det blev någon error där. Okej, okay, vi hade lite Stardust här också. Okej, okay, då claimar vi ranken här. Ja, vi är rank 3 och jag vet faktiskt inte vilken högsta rank jag har varit i. Om det är liksom 5, 6, 7 där någonstans. 1200 Stardust. Okej, då kan vi battla igen. Då har vi som sagt alltså 47 matcher har vi vunnit av 50 spelade. Hur nära är vi nu level 44? Jo, vi är ju närmare än förut i alla fall. Vi har 2 matcher kvar där, vi har 28 matcher kvar i Master League, 22 matcher kvar i Ultra och 22 matcher kvar i Great League. Så det är väldigt långt kvar. XP:n har vi, alltså inte väldigt långt kvar, men det är en del matcher kvar att köra. Och jag har som sagt att jag ska köra alla matcher när jag spelar in, för det är så himla nice. Och ni får liksom följa resan, och flera har tyckt det var kul att jag kör alla matcher så ni får se allting. Så XP:n har vi, så det är bara de här matcherna som någon gång vi måste klara. 3 vinster, alltså det känns ju riktigt, riktigt nice. Kan man få en like? Kan, om ni vill, gå in och prenumerera. Tryck på klockan. Varför inte Instagram och TikTok? Ja, jag finns ju där med som Johans Pokémon Go. Ni är bäst, ni är underbara. Skriv era tips om PvP, allt ni vet. Jag vill lära mig så mycket som möjligt och jag hoppas att jag har lärt er lite. Ni är bäst. Kör en klapp. Hej då! Go! Oj, Shining Fates här ska vi öppna. Tror du vi kan få läsk idag? Ja. Ja, det är... den där... Tråkiga nyheter, jag och Mikael. Vad är det som har hänt? Jo, jag har... Och vi bara går in på direktorn och trycker! Vi går bara in på direktorn och trycker!